Ni jobbar ju väldigt mycket just nu med den här ansökan. Vi har varit inne på att förutsättningarna ändrade nu mot tidigare. Vad skulle det här innebära om vi fick ett OS och Paralympics till Stockholm? Vad skulle det innebära för svensk idrott? Först skulle jag vilja säga att jag tror att vi kan ge spel till den olympiska och den paralympiska rörelsen som är genuina. Som skulle vara bra. Och som skulle vara hållbara. Spel som skulle kunna spela samma roll som 1912 gjorde för den internationella idrottsrörelsen. Det tror jag att vi kan prestera 2026. Och det är ett väldigt, väldigt viktigt bidrag. För OS och Paralympics står i ett vägskäl. Vi behöver någonting som är greppbart. Vi behöver någonting som är mänskligt. Vi behöver någonting som håller i framtiden. Det tror jag att vi kan bidra med. Sen för svensk idrott så skulle det betyda mycket. Men det görs inte självt. Vi måste samlas runt något. Vi måste sikta mot något. Och vi måste jobba väldigt hårt. Och vi måste göra det tillsammans. Jag skulle vilja passa på att tacka här för att jag får komma hit ikväll. Jag vill tacka för väldigt bra samarbete med parasporten. I fest och i vardag. Det är roligt. Och utan det här samarbetet som vi har så skulle vi inte kunna åstadkomma det här. Men idrotten i sig, ja, vi behöver bli fler. Vi behöver bli bättre. Vi behöver få fler att hitta till idrott eller hitta tillbaka till idrott. Tillgängligheten på våra arenor, tillgängligheten till idrott. Och sen är det här med folkhälsan. Vi har allt för många siffror som pekar åt fel håll. Vi kan vända det. Men det är svårt. Men ett OS och ett Paralympics 2026 skulle kunna hjälpa till att skapa tydligare förebilder. Sikta mot någonting. Många år framåt, det är 7 år. Men många år efteråt. Det tror jag att vi kan göra. Om vi hjälps åt. Ska vi göra det? Ja. Härligt. Om vi lämnar över till Johan. Peter har varit inne lite på det redan om det här samarbetet som är mellan Sveriges olympiska kommitté och Sveriges paralympiska kommitté. Vad tror du att det här kan innebära att tillsammans göra det här arbetet fram till? Ja, men jag tror att det har en enormt stor betydelse för vårt sätt att arbeta med att förbereda våra elitidrottare. Alltså, Sveriges olympiska kommitté och vi har ett gott samarbete idag redan. Det skärps, det fördjupas hela tiden och vi blir duktigare och duktigare på det. Och om vi har ett gemensamt mål i Sverige 2026, då kommer det bli ännu bättre. Rickard Brisius, tidsaxeln nu, Rickard. Hur ser det ut? Vad är nästa steg i er kampanj? Vad händer nu? Ja, ers höghet och parasport. Jag vill börja med att säga tack för all inspiration. För det är det som driver oss framåt i den här enormt tuffa kampen som det faktiskt är att ansöka om ett OS och Paralympics. Så jag har varit inne i det snart 2 år. Vi har 5 månader eller mindre än 5 månader kvar till omröstningen. Och då avgörs det om det blir Sverige eller Italien med Milano Cortina som får flest röster. Och det handlar om ett 90-tal personer som ska rösta och varje röst kan avgöra. Och nu jobbar vi intensivt hela vägen in i kaklet med att uppnå det här. Och det vi har lärt oss och det vi inspireras av från er alla, det är just det som Lena Maria sjöng. You raise me up further than I could be. Och det är det vi drivs av. Vi är mitt inne i en match just nu. Så att ni ska njuta av kvällen. Vi är i en tävling. Men tack för ert stöd. Jag är ju svensk. Och halva är italienare. Och min pappa är från Milano. Det får du inte säga idag. Så jag vet inte. Men jag tror att min högersida är svensk. Vi kör för Sverige. Du, om vi går tillbaka till dig. Johan, vi går tillbaka till dig. Innan vi har de här spelen, eventuellt 2026, så har vi någonting annat som ligger i pipen, som vi säger. I 2021 så har vi nämligen i december blivit beslutad att vi ska göra Special Olympic World Winter Games uppe i Åre Östersund. Berätta kort om det. Ja, men för det första så är det så att parasporten ligger alltid steget före. Vi har redan vunnit ett stort världsspel till Sverige. Så, och
Och mycket får man säga anledningen till att vi vann det är vårt samarbete i det här projektet. Vi har ju naturligtvis tagit mycket kunskap in i det. Det här kommer att betyda otroligt mycket. Vi får ett fokus på idrott för personer med intellektuella funktionsnedsättningar. Vi får en plattform där vi kan driva ett stort massivt arbete kring folkhälsa och få fler fysiska aktiviteter och rörelse. Så det ser vi verkligen, verkligen fram emot. Jag vet att vi också har inlett ett samarbete med Funkisfonden. Det får du gärna ta och berätta lite om. Precis. Johan Glenmo, Daniels vd, sitter där. Kontaktade oss och sa så här. Vi är ett företag och vi vill göra en riktigt stor god gärning varje år. Och nu vill vi göra det tillsammans med er för att fler barn och ungdomar och vuxna med intellektuella funktionsnedsättningar ska få uppfylla sina mål kring idrott och inte minst inför Special Olympics World Summer Games som bara är om en månad i Abu Dhabi som vi hörde tidigare. Jätteroligt. Stort tack för det initiativet. Tack så jättemycket. Tack för att ni kom. Tack. Stort lycka till tack. Med det här och vi följer er med ett stort intresse och ett varmt hjärta. Och det är tillsammans vi tar hem det här. Tack för allt stöd.